Det var ris och inga rosor som saddes under Filip Hammars, 47, och Fredrik Wikingssons, 48, podcast i veckans avsnitt. Ja, och även du, är liksom för bra för att snacka om Way Out West, säger Filip Hammar. I podcasten diskuterar duon musikfestivalen Way Out West, och båda verkar överens om att festivalen gått ner sig rejält. Way Out West får även kritik för sin klimatsatsning, som inte verkar gå hem hos duon. Festivaler försöker alltid göra varianter av dramatiserade podcastnoveller om klimathotet. Och det flyger aldrig, folk bryr sig inte, säger Fredrik Wikingsson. Men det finns framförallt en belåtenhet i den här festivalen som gör att man knappt vill ge det syre, fortsätter Fredrik, varpå Filip svarar. Ja, både bland besökare och de som skickar ut pressmeddelanden om att det ska serveras vegansk mat. Det är ett ganska avskyvärt skimmer. Under 2016 satsade Way Out West på alkoholfritt och lanserade sin egen alkoholfria champagne. Men det är någonting som inte imponerar på poddduon. Sanningen är väl den att om någon erbjöd en champagne på backstageområdet på Hultsfred på 90-talet, då blev den personen slagen på käften, menar Fredrik. I år samarbetar Way Out West med den nya programsatsningen av Idol. Programmets nya moment, sista steget, där idolerna gör gemensamma duetter, spelas in vid festivalen. En nyhet som även Filip och Fredrik diskuterar. Det är inte så att folk kommer stå och tänka, herregud vad kul, jag väljer att omfamna det här, säger Filip i podcasten och fortsätter. När jag hörde om att det sker någon gallring på stora scenen, så kände jag, det är väl bara att lägga ner skiten Way Out West. Jag blir lite sugen på att köpa en helsidesannons i Dagens Nyheter till fredag, och så är det bara en dödsannons där det står någonting, Way Out West.